Jag tyckte det var en intressant diskussion. Sen är frågan, det är alltid frågan, tänker jag, hur djupt kommer man i de praktiska bitarna? Jag tänker att vi kunde landa mycket i att det viktiga är transformationen till en ny typ av vård, den goda och nära vården, och använda digitala lösningar med de sakerna jag tar med mig. Intressant diskussion. Det visar att vi är överens om det allra mesta som behövs göras. Och att vi måste vara kanske duktigare att göra de sakerna som vi vet inst inne att vi behöver göra. Bland annat god nära vård, men även den här förändringsresan som vi behöver för att kunna klara framtiden. För att göra mer med mindre resurser. Göra annorlunda. Mm.